God morgon och välkomna till en ny vlogg. Jag befinner mig på Clarion Stockholm för att idag ska vi gå på årets första Halloweenfest. Lyko har Halloweenfest och jag kommer göra någonting som jag inte minns senast jag gjorde på Halloween, nämligen köra en repeat på en look. För jag bestämde mig i sista minuten att faktiskt åka på det här eventet. Så det kommer bli min it-clown från förra året. Men jag var så besatt av den looken. Och jag hade det bara i Umeå. Så jag kände att den fick inte för att vara sån, men jag kände inte att den fick tillräckligt med uppmärksamhet. Så nu har jag gjort upp en liten sminkhörna här. Jag ska alldeles strax knäcka en Red Bull. Men jag tänkte att jag skulle spela in en liten transition till TikTok. Det här hände igår. Jag slog av min riktiga nagel. Så den här nageln kommer ju ramla av. Och jag kommer inte ha någon nagel på... Hur lång tid tog det sist jag gjorde det här? Ett halvår. Jag vill inte. Sist jag gjorde den här looken så hade jag svart hår. Och de här fick jag akut beställa. Det är tofsar med hår. Det fanns inte orangea. Så jag har köpt. Okej. Det här var faktiskt mycket bättre än vad jag trodde. Wow. Jag fick en paper cut på en bärpåse, ni vet. Alltså inte en påse med bär, utan en bärkasse från Ica. Jag ska ju också bara se obehaglig ut. Så det behöver ju faktiskt inte vara snyggt det här. Jag hade såna här tofsar när jag hade svart hår också. Jag älskar att ha såna här. Det är bara fejkhår, de är skitbilliga. Jag kan länka dem också i beskrivningen. Men det gör det väldigt enkelt att göra en messy bun. Jag vet inte vad det är. Men det är någonting med att täcka ögonbrynen som gör så otroligt mycket. Och nu har jag bara foundation, jag har inte blandat ut min foundation. Jag blev törstig. Skål! Och glad början på Halloween-säsongen. Jag är i chock över hur bra den här foundationen täckte mina bryn. Jag ska gå in med concealer också såklart. Men jag la bara ett lager av foundation och jag tycker att det blev jättebra. Den här foundationen är ju så otrolig. Om det är någon produkt jag pratar om eller visar upp i mina vloggar så länkar jag alltid i beskrivningen. För att när jag sitter och redigerar så kommer jag på mig själv så ofta med att jag inte har visat eller inte sagt tillräckligt tydligt vad jag menar. Så då ligger det oftast länka till beskrivningen om det är något ni skulle undra över. Så jag kommer länka min foundation, den är från Fenty Beauty. Men jag kommer länka den i beskrivningen för den är otrolig. Jag älskar Halloween så mycket. Jag älskar Halloween! Om jag inte var livrädd för att mina bryn inte skulle växa ut igen så tror jag seriöst att jag skulle kunna raka av dem bara för Halloween. Nej. Jo. Det tror jag faktiskt. Tror ni inte att en av produkterna jag hade med mig, som jag verkligen måste ha för att göra mina R, har torkat? Så jag har haft stress och panik nu de senaste 30 minuterna. Tills Elin kom på den briljanta idén att jag kunde använda tipptapp. Så nu är det en kille som är och köper det till mig på Buttericks. Och ska komma hit till hotellet med det. Så... det löser sig till slut. Jag kommer dock bli lite sen till eventet. Men fint folk kommer sent. Jag hatar egentligen det uttrycket för att det är så jävla dumt. Det är ofint att komma sent. Det är inte fint folk som kommer sent. Och jag brukar inte vara sent. Men jag tänker att jag kommer hellre lite sent och är helt utklädd så som jag vill vara än att inte vara det. Så Lyko får ha lite överseende helt enkelt. Nu ska vi sätta fast lite fransar på undre fransraden, tänkte jag. Och jag hann typ få magsår. Varför ska det alltid hända någonting? Kan det inte bara få vara smooth fucking sailing? Fast, vet du vad? Så ska jag inte säga heller, för nu var det faktiskt ganska smooth. Jag hade jättetur. Jag har också ringt folk och frågat såhär, var är du på stan? Kan du shoppa åt mig? Var är korken där nu då? Okej, nu måste jag lugna ner mig för att nu... är problemet löst. Allt kommer lösa sig. Allt kommer bli bra. Min look kommer bli så som jag vill. Tack vare den här stjärnan på TipTap. Han ska få höga poäng, kan jag tala om. Det var så mycket folk att det var så extremt svårt att filma i Lyko-butiken. Men nu är vi i alla fall på väg till Grönan. Men Moa är redan tagit. Moa är redan tagit. Hon är så snabb. Fan vad snabb. All right, skål ljus. Vad var en kom? Duktiga ni är! Jag har sovit 2 timmar innan för jag var där för killar här på basspelare igår. Nej, hur glad gjorde du? Okej, vi behöver maximera. Klockan är nu 8:55. Vi ska vara här i 1 timme och 25 minuter. Ja. Eller spela någonting. Ja, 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 ja!
ska göra. 30 sekunder på er. 30 sekunder. Tryck på gröna knappen. Kan man med bollar eller? Nej, tryck på gröna knappen. Men ah! Det där var jättesvårt. Jag var sämst. Jag är tillbaka på ett gud vad mycket pattar det blev. När jag har den här stora kragen så syns det inte lika mycket. Ska jag byta om? Jag vill inte det. Jag vill inte ta av mig den här outfiten. Jag vill ha Halloween outfits varje dag, hela året om. Jag är så nöjd med min look. Yeah. Jag är så nöjd. Och det här läppstiftet har suttit som en jävla dröm. Det är ett läppstift från Maybelline, om jag inte missminner mig. Jag tänkte att vi skulle öppna min goodiebag. Men jag tror att jag måste byta om. Att jag inte ska flasha er. Nu blev det lite bättre. Vi fick såklart en goodiebag från Lyko och jag tänkte att jag skulle visa er vad som var, eller vad som är här i. Först och främst är ett kort med en fortune cookie. Äter någon de här kakorna? He who never makes mistakes never did anything that's worthy. Hela det. Jag har fått två presentkort. En tarotläsning och en infraröd värmebehandling. Det önskar jag verkligen att det fanns i Umeå. Epic ink liner. Min favorit eyeliner. Det här är någon slags repair. Och det här är leave-in treatment. Gröna kortet. Är det här till nästa säsong? Har jag gratis fria entré? Hela säsongen. What? Fan, det var jävligt bussigt. Shimmer Glimmer Glow Prime. What? Hair cream. Det är extremt intressant. Det här ska jag lägga idag. Xlash All Day Setting Spray. Sen fick vi också ett paraply. Buttermilk bronzer. Det här är den bästa bronzer ever. Läppolja. Den här är också helt otrolig från Lugos egna märke. Hiccups Wonder Stick. Är det här en blush? Blush and lips. Okej. Jag har faktiskt inte testat så jättemycket från Hiccup. Men jag får upp ganska mycket på TikTok från dem. Det här är verkligen rosa rosa. That is pink. Watermelon Dew Serum och Peach Barrier Cream. Väldigt trevlig goodiebag får jag börja känna. Tack så jättemycket Lyko. De här ska jag använda. Nu ska jag absolut utnyttja att jag har badkar, för det är en sak jag sörjer att jag inte har hemma. Följer jag frågor. Jag har inte filmat den enda grej. Jo, det har jag. Du nu? Filma. Ja, men du är ju liksom kamerexperten här. Jag ser det så jävla redo. Förlåt till att jag ska ta upp den. Isa. Oj. Oh. Välkomna till Köpenhamn. Nu ska det firas Halloween. Skål. Jag har tagit mig till hotellrummet. Och det sjukaste är, för det första, pluspoäng till hotell med högtalare. Jag har bott på det här hotellet en gång innan med Benefit. Men jag minns inte om jag vloggade då. Jag var här med Jasse och Benefit. Och i så fall borde ni känna igen det här hotellet. Och det känns som att ni kommer ha mer koll än mig. Har jag vloggat från det här hotellet eller har jag inte det? Man kan tydligen inte dra upp persiennerna. Här ute är en pool. I alla fall. Och jag hade på mig en vit klänning med fjärilar. Och jag hade också fjärilar i håret. Och jag vet att jag har lagt upp bilder på Instagram från det här. Men jag minns som sagt verkligen inte om jag vloggade eller inte. Vi har också fått en goodiebag. Ansiktsmasker. De här är helt otroliga. Här har vi också fått allt man behöver. För att kunna göra en fet Halloween look. Det här är jag så glad att jag fick, för min är nästan slut. Och clear body gloss. Otrolig läppglans om ni inte har testat på den här. Nu ska jag skriva och kolla vilket rum Tanja bor i. Och sen ska jag börja göra mig klar. Jag har hittat till Tanja och Elins rum. Hej. Nix professional makeup. Nix professional makeup. Our yearly Halloween party. Party. It's a party in Denmark. Mina persienner gick inte dra upp. Jo. So that's jag får why. Nog sova med persienner. Det kommer nog bli så. Alltså jag vill nog faktiskt ta lite smink ur påsen som står där. Det kan jag verkligen, det kan du få. Vi har faktiskt fått goodie bags. Den här, det är min all time min favorite. Med. Eller, min med, min med, älskar den. Bra alltså, den är så alltså. Och min är typ precis slut. Den här är också superfin. Det är en grön eller eyeliner. Sen de här jumbo sticksen, de är så jävla bra. De finns ju massa olika fina färger här som jag har fått. Kolla. Nu nej. Let's get this party started. Jag tänkte jag skulle ställa den på där, sen kommer jag på den.
Den här är också helt otrolig. Vad är det? Det är Kylie Jenners nya skin tint. Den är så fin. Vad är skin tint eller foundation? Ja, typ en lättare foundation. Men den är jättefin. Du ser ju, den är liksom inte jätte... Alltså full, men den är ändå fin. Jättefin. Mm, den är faktiskt... Alltså jag var positivt överraskad. Och så kör du, skiter du i foundation sen? Det här är foundation. Ja, det är foundation. Alltså det är ju en... Skin tint är ju typ en lättare foundation. Så jag kör bara det här och så kör jag concealer där jag behöver mer täckning bara. Men jävlar vad fin. Visst! Shit. I love it. För att det är tar du plumper under? Ja. Shit. Och du ser ju hur mycket jag kvar min. Alltså fatta vad nice jag fick en ny. Oh my god. Ni ser ju hur mycket jag älskar den här primern. Oh my god. It's amazing. Got what you need. Jag är samma. Are you ready? The silver guy. It's easy to find you. That's yeah, easy to find. Är du redo? Åh, vad fint det var med det gröna. Tack. Gillar du det? Älskar. Alltså det här kommer jag göra om. I love you too. I love you. Nej men det här kommer bli otroligt. Cheers. Cheers. Happy Halloween. Det är tydligen bortfört i mitt här. Men Tanja har lovat att jag också... Jag vloggar. Det står där. Fan, vad vilken VT-bild jag önskar. Det här ser inte barnkalas. Öppna, ja. Jag önskar. Det är som mamma, jag vill fira min födelsedag på Tivoli. Det faktum att jag klättrat upp på en jävla skirra för att Tanja ska spela i musik. Jag sitter på en vanlig käpphäst. Gäller med. Här kommer då. Här kommer. Ätit på en hel jävla skirra. Nu drar det igång, brudar. Nu kör vi. Nu ska vi gå på spökhuset. Och Tanja ska gå först. Alltså de har ju stängt den här jävla kedjan precis framför oss. Det finns inte en chans i helvetet att jag går först i spökledet in på fucking gasten 3.0. Det här kan bli kul. Ja, om du går först. Ja, men jag kan gå först, ja, jag lovar. Jag vill typ fråga. Alltså, ska vi fråga om de vill ta för oss? Nej! Du är säker? Ja, vi går först. Du går först. Jag går först. Jag går bara. Och man ska hålla axlar så man kommer gå. Och jag så behöver här. Inte gå fram för någon då, jag kan bara gå så. Vi går så. Ja. Det här blir bra. Det här blir kul. Jag hade inte tänkt gå där, men sen kom Ingrid och sa ni måste gå. Det var så, de gav det 9 av 10. Jävla Ingrid alltså. Ja, här står man. Ängslig och skör. Det är bara du och jag som vågade gå. Vad sa du? Bara du och jag som vågade gå. De andra var nej, vi skiter i. Ja. Ja, faktiskt är modigt. Men du är cool som vågar gå först. Ja, för det kan I was du forced ge. For the shit. Good luck! Jag tror jag skulle gå in i det här. Oh my god, det var ingen som reagerade när jag sa good luck. Alltså det var ingen. Men det var snällt, det var snällt. De var bra. Nu kör vi. Det var faktiskt ett jävligt bra spökhus. Alltså du har bollar av, eller blyger såhär av stål. Hon gick först, jag gick bakom henne. Alltså hon gick först av allihopa. Och typ när de kom och skrämde henne så tyckte de typ inte att det var kul för Ante var helt här iskall typ. Jag var på skita ner, men det var vidrigt alltså. Det var topp spökhus jag gått i faktiskt. Efter, jag älskar ju gasten i Göteborg, det var lite likt, den är uppbyggt som typ ett hotell. Alltså där dockrummet. Ja, dockrummet var vidrigt. Och du gick ju bara genom skrytis. Nej, bebisen! Bebisen! Var är bebisen? Vart är den? Jag måste köpa bebisen. Vart är den? Här gick den. Där är ju hästarna, men den är precis vid utgången. Den är precis vid utgången. Ja, vi gick ju fort rakt fram. Ja. Nej men vi gick igenom typ, det hängde lakan som var typ på tork som man skulle gå igenom. Då var det ju helt iscool. Ja. Men då var vi bara skita på mig för då kände jag bara det kommer komma någon snart. Ja, men jag kände att ena killen, han försökte skrämma mig 2 gånger. Jag kände han blev efter dig. Ja, bara, jag kände att han blev jätteprovocerad. För jag fattar också att man vill, men min dröm är typ att jobba i ett spökhus. Så... Men de gjorde det jättebra, otroligt spökhus. Jag är jätteglad att vi gick det. Ja faktiskt, det var roligt. Det lät också helt sjukt nu att jag var bebisen. Här. Här vet du? Yeah. Okej, okay. Ja, jag vet faktiskt inte.
Jag får lyfta Tanja. Jag har gjort en DIY minikyl. Det är också is här uppe. Med det sagt, go morgon. Och välkommen till en ny dag i Köpenhamn. Jag ska alldeles strax möta upp Tanja och Elin och käka frukost. Och senare idag är det årets event. Jag ska borsta mitt hår, borsta mina tänder och sen ska vi gå på en liten rundtur i Köpenhamn. Man hatar ju inte att komma tillbaka till hotellrummet och så har man fått en nyxkaka. Jag smet från promenaden lite tidigare för att jag behöver mycket tid till min look. Och det är för att jag är lite osäker på vad jag ska göra, om jag ska vara helt ärlig. Gud, jag är redan nervös inför hur min look ska bli. Tada! Borde jag lagt en trigger warning här. Nu är min look klar. Jag tänkte att jag ska ringa Elin på FaceTime. Och så ska hon få se vad hon tycker om min look. För er som inte fattat direkt så är jag alltså Mad Hatter. Jag har en hatt också, men den ligger i duschen. För den har jag sprayat blod på. Jag ska nog spraya lite blod på kragen också, bara här. Så att det ser lite enhetligt ut. Hello. Hello. Är du redo? Jag är redo. Du. Nej. Alltså det här är otroligt. Thank you. Oj, vad bra det vart med koppen allting. Alltså jävlar vad bra det är. Thank you. Oj, det jag ringer upp. Okay. Hej. Vad gör du? Vad gör du? Vad gör du? Jag är på FaceTime, så får du se. Åh oh, jävlar. Oh my god. Låt. Oh my god. Oj fan, det var en otrolig reaktion. Åh, jävlar vad snyggt. Tack. Ni är sjuka, är det därför jag ringer till dig nu? Vadå? Sjukt att jag liksom gjort det här, man ska på fest nu. Jävlar snyggt. Tack så jättemycket, vad glad jag blir. Fan, hur ser du ut i liksom kroppen? Alltså vad har du på dig? Jag har på mig så här. Fan vad sjukt. Och så har jag såna här och så ska jag också ha helt sjuka skor till. Oh. Jävla dröm. Oh my god. Tack. Jag ser ganska dåligt, men sluta. Alltså du är så otrolig. Alltså du är helt otrolig. Det här är det bästa jag har sett. Oh my god! Det här är sjukt sett. Thank you. Jag blir jätterädd. Oh my god! Oh my god, det här är så bra Tanja. Nej men alltså det är så fucking bra. Okej. Sorry. Where'd you go? Yeah, I wish. They're made of hard parts, so it's a short flight. Morgon. Jag är tillbaka i Umeå. Det är dagen efter att vi kommer hem från 2 dagar sedan Halloweenfesten. Och jag är redan i full gång med att shoppa till min nästa look. Och jag tänkte att ni skulle få följa med. För redan i nästa vlogg ska ni få följa med på en Halloweenfotografering som jag ska göra. Nej, det är min buss. När går 2:an då? Måste jag springa? Jag har inte kollat när bussen går nämligen. Ah, nu. Ja. Skål. Det var kanske den snabbaste handlingen jag har gjort på väldigt, väldigt länge. Men jag hittade en sak som jag blev sjukt positivt överraskad över. Jag ska visa er på en gång. Elin skickade mig ett par halloweendrinkar för ett tag sedan. Där de hade neon i isen. Och de hade neonfärger på Panduro. Så jag ska prova att göra neonis. Och så köpte jag en jävla massa sprayfärg. För jag har köpt löshår så jag måste spraya orange. Jag sitter precis vid platsen. Nu kanske ni får lite flashback. Men jag ska köpa rep.
Ni som har sett min Halloween-video för, var det förra året? Jag tror att det var förra året. Så var jag också och köpte rep. Men då köpte jag i Stockholm. Men rep ska vi ha. Sånt här ska vi ha. Och vi ska faktiskt också ha sånt här tyg. Så att ni kan ju gissa i kommentarerna vad jag ska ha. Nu är det färdighandlat för dagen. Oj, jävlar vad fin himlen är. Det är helt sjukt. Resterande det vi behöver till min look har jag faktiskt skickat. Lenny, det är Butterix att köpa åt. Och nu ska jag hem och städa. Här inne är stökigt, vill jag lova. Men jag måste nästan ändå visa er. Har jag fått hem lite paket? Ja. När ni ser det här så har jag lagt upp hals på TikTok. Jag har också fått hem ett paket från Selfie. Jag har beställt en klänning därifrån. Jag såg att det var någon som kommenterade i en tjejgrupp på Facebook att Selfie har så dyr frakt. Men vet ni om att, det här låter som reklam, det är inte reklam, men jag har det själv. De har en tjänst där man kan betala en månadskostnad för att få gratis frakt hela tiden. Och det har jag, för jag beställer så jävla mycket från Selfie. Jag har faktiskt också skickat en påse nyligen till Selfie. Och den här klänningen såg inte stor ut, du. Okej, den här måste jag verkligen prova, för den här ser ut som en klänning till en docka ungefär. Ja, det här blir spännande. Okej, hear me out. Jag har ju på mig trosor och en BH under. Och det kan man ju inte ha i den här typen av klänning. Den här klänningen kostade mig 50 kronor. 50 kronor. Det här kan vara ett av mina bättre selfie-fynd. Okej, nu måste jag åka utomlands. På tal om utomlands så är jag jävligt sugen på att åka någonstans på nyår. Kan ni tipsa mig om ni har varit någonstans? Jag har inte rest så mycket på nyår nämligen. Så om ni har varit någonstans som har varit så här, det där var otroligt på nyår. Och det behöver inte vara specifikt hotell utan mer en stad där det är en nice vibe. Så om ni har nyårstips, let your girl know. Jag ska alldeles strax gå och lägga mig. Ja, jag sliter av med mina ögonfransar. Men vi måste testa den här neonfärgen. Jag har gjort en is. Boll redo. Jag har dem i min Amazon storefront som alltid är länkad i min beskrivning. I hemkategorin. Jag tänker att vi tar lite från en rosa och blandar den med röd karamellfärg. Och så ser vi hur det blir. Jag vet inte hur mycket karamellfärg man kan ha i innan det blir vidrigt. Men jag tänker att vi experimenterar här. Och kör i... Det blir också coolt om man bara gör så här. Så att det ser ut som typ blod som har droppat. Okej, nu har jag förberett två stycken här. En med både karamellfärg och neonpasten. Och en med bara neonpaste. Så jag ställer in dem här i frysen nu. Och så kollar vi imorgon bitti hur det blir. God morgon! Jag ska i alla fall åka iväg till Signe nu och käka middag. Och innan det så ska vi kolla is. Hur isen blev. De blev exakt likadana. I den här hade jag karamellfärg och neon. Och i den här hade jag bara neon. Det kan väl inte bli någon skillnad när man lägger dem i vatten? Eller? Jag ska läsa på lite på Honduras hemsida. Så tänker jag att jag säger hej då för den här gången nu. I nästa vlogg får ni följa med på en fotografering. Och... Ska jag vara så här pass? Ni ska också få veta en sjuk nyhet i nästa vlogg. Så om ni inte redan prenumererar på kanalen. Men ärligt talat, om ni inte prenumererar... Follow your girl. Jag har också precis lagt upp två nya TikToks. Så om ni inte följer mig där så får ni också jättegärna gå och följa mig där. But I hope you guys like this vlog. And until I make another one, you guys take care. Peace out.